Annat VM. VM i vattenskidåkning startade nämligen i Göteborg idag med kvaltävlingar. Sverige har också här en hel del medaljchanser. Europamästarinnan och VM-tvåan från 1979, Anita Karlman förstås, men också syskonparet Kjellander. Helena som satte nytt världsrekord i slalom i början av sommaren och brodern Mikael som är nybliven Europamästare i slalom. Mikael är slalomspecialist och det är väl där som de svenska medaljförhoppningarna finns också. Han är en av storfavoriterna i den disciplinen, där man måste vara både stark, smidig och djärv. Det går ju undan mellan bojarna. Farten är uppe i drygt 120 km i timmen när det går som värst. Mikael Kjellander, 19 år. Mikael inleder med 16 meter lång draglina. Många börjar med 18, men Mikael, han tillhör världseliten. Han har inte världsrekordet, men han har dock det svenska rekordet. Målet är att klara så många bojar som möjligt med så kort lina som möjligt. Längst bak på skidan finns en fena. Den finns där för att motverka centrifugalkraften i svängarna. Trillar man så är man obevekligt borta. Med 16 meters lina, med 14 meters och med 13 meters så är det enligt Mikael ganska lätt att åka rytmiskt. Det är sedan som svårigheterna börjar. Ju kortare lina, desto svårare att komma runt. Det blir väldigt ryckigt. Avståndet från dragbåtens centrum till de röda bojarna som han ska runt är 11,5 meter. Det finns tre sådana bojar på vardera sidan. Dragbåten går med konstant hastighet. Den går med 58 km i timmen. Mikaels mål är att komma under 11 meters lina i det här VM. Det har han gjort tidigare. Slalom är hans specialitet. Ja, det har gått väldigt bra i slalom. Jag blev ju Europamästare nu för 2 veckor sedan och det har lossnat nu i slalom. Vad är det som gör att du är så mycket bättre internationellt sett i slalom än i de andra disciplinerna? Ja, jag vet inte riktigt. Jag har längden. Jag är längre. Jag kan sträcka ut mer runt bojarna och det hämmar väl kanske lite i trick, men det är större fördel i slalom. Linan är nu kortare. Det är nu som svårigheterna ökar. Med 11 meters lina eller mindre räcker den inte ut till bojarna. Man måste gå tätt på bojen. Man måste luta sig så långt in man kan. Sträcka ut dragarmen för att vinna längd, utan att förlora balans eller rytm. Det är svårt. Det är ohyggligt svårt. Och det tar på krafter i armar och ben. Värst är det då det accelererar efter bojen. En lång åkare har fördel, åtminstone i slalom. Mikael är lång. Han är rytmisk. Han vågar. Han har ju vunnit Kalankas störtlopp, Guldhjälmen, en gång i tiden. Det sliter hårt i armarna och i ryggen. Påfrestningarna på knäna, den är också stor. Hur mycket svårare blir det när man kortar linan 2 meter och 2 meter och sedan 1 meter? Ja, de första 16 meter och 14 och 13 meter, de brukar inte vara några större problem. Det ska inte vara några större problem. Det är sen därefter som det måste liksom följa med. Om man har åkt bra då på de föregående längderna så känns det bra och då brukar det gå bra också. Vad har du för personbästa? 2 bojar med 10,75 meters lina. Och det är svensk rekord? Det är svensk rekord. Vad tror du om Mikaels chanser i det här VM:et? Ja, i slalom har han ganska stora chanser att ta medalj. Hur stora då? Ja, ta medalj, faktiskt. I trick är förväntningarna inte riktigt lika högt ställda som i slalom. Mikael har visserligen tränat trick lika mycket som slalom, men är kanske lite handikappad av just sin längd. Det är amerikanerna som dominerar den här disciplinen. De åker mjukare
och de har högre svårighetsgrad på sina utföranden. Mikaels balans är mycket fin, men svårighetsgraden hans räcker inte riktigt till. Tricket, det måste utföras i luften. Mikael åker två vänder. I den första har Mikael 19 trick med varierande svårighetsgrad. Då håller han draglinan med händerna. I den andra vändan, på återvägen, då linan är fäst i den fria foten, då innehåller programmet 15 trick. Det tar lite längre tid. Var och en väljer längd på sin draglinja. Detta för att anpassa sitt utförande till de vågor som bildas. Om man ser på de bästa i världen, har du någon chans att närma dig dem? Ja, inte i år och inte nästa år. Kanske lite längre fram, men inte som det ser ut idag. Nej, inte som det såg ut idag. Mikael blev utslagen i trickåkningen just idag på Härlanda kärn. Amerikanen Corey Pickus vann kvalet och slog sitt eget världsrekord. Han fick 9940 poäng. Inte mindre än 5 av de 6 svenska VM-åkarna gick omkull i den inledande kvalgrenen trick idag. Nu är vi borta ur lagtävlingen, sa förbundskaptenen Marberg, och det stämmer nog. Bara Södertälje-flickan Anita Karlman höll sig på benen. Mikaels syster Helena Kjellander blev också hon utslagen i trickåkningen. Karlman tog sig till final. Hon hade den fjärde bästa serien, noterade för 6000 poäng. Allra bäst ryskan Ponomareva med 7970 poäng. Världsrekord det också. I slalom gick det desto bättre för Helena Kjellander. Det är ju hennes specialitet också. Hon blev femma, Anita Karlman, åttonde flicka i slalom idag.